I vår display kan vi med hjälp av symboler avläsa driftstatus på vår anläggning. Kompressorsymbolen indikerar att utedelens kompressor är i drift. Fläktsymbolen indikerar att utedelens fläkt är i drift. Tillskottssymbolen anger att eltillskott eller en extra värmekälla är i drift. Symbolen effektvakt indikerar att effektvakten begränsar eltillskottet innan huvudsäkringens effekt överskrids. Symbolen för varmvattendrift visar att anläggningen producerar varmvatten. Varmvattenspets visar att legionella skyddet körs. Extra varmvatten visar att extra varmvatten begärts. Tidsstyrning anger att tidsstyrning är aktiv, till exempel nattsänkning av inomhustemperatur. Värmedrift visar att anläggningen producerar värme. Larm visas när ett larm har aktiverats. Semesterdrift visas när man aktiverat semesterfunktionen, till exempel sänkning av värmetemperaturen. Extern ingång aktiv visas när anläggningen styrs via externingången.